Hej allihopa! Varmt välkomna till Alma och Stockholms bokhelg. Jag heter Martina och är förlagschef på Fritanke som arrangerar den här scenen under bokhelgen med en rad andra förlag och tidskrifter. Och nu ska vi prata om varför vi älskar skräck. Lena, kanske vi ska omdefiniera varför vi, för att jag räknar bort mig själv i den här gruppen. jag har inte sett något skräckartat den sjätte sinnet, har fortfarande mardrömmar efter det. Ja, det är fruktansvärt traumatiserad. Men jag har med mig två skräckfantaster som kommer kunna besvara den här frågan. Kanske, även om... Ja. Vi ska närma oss den i alla fall, ett försök. Ja. Bo Eriksson, professor. Ja. Nej, jag är inte professor. Jag ber om ursäkt. Jag är docent. Väldigt glädjande att vara här. Glädjande att få bli kallad professor. Men docent i historia. Bara docent. Det är inte så bara. Och du har ju skrivit den här boken, Monstermanifestet. Den finns där uppe sen för köp och signering. Vi är också med oss Torbjörn Elensky. Aktuell med Absolut text, en bok om att skriva. Men du är också aktuell med en långesä om Dr. Mabuse. Just det. Ja, som väl kan kategoriseras som en skräckfilm. Ja, det tycker jag. Halvskräck. Absolut. Bosse, du har skrivit... Ja, precis. Var börjar vi med de här frågorna? Men du har skrivit det här manifestet för att uppmärksamma monsters, och du lägger fram förslag på ett nytt forskningsfält. Postteratologiska studier. Mm. Vill du bara kort berätta om vad det är för någonting och varför du har skrivit den här boken? Alltså det handlar om att man ska fokusera på skräck och monster, för att jag tycker att det har legat liksom på filmvetenskap och litteraturvetenskap. Och jag tycker att det här är liksom ett eget ämne, för att istället för att alla håller på sina olika små studiekamrar så kan vi träffas gemensamt och göra det här på ett forskningsinstitut, tänker jag. Det är bara det att jag har ju inte forskningsinstitutet ännu, så att man får ju jobba för det här. Men det är också så här att det här ämnet är så mycket större än det lilla enskilda. Jag ser det som historiker, så skräck för mig är ju en evolutionär produkt. Och bara det gör att det här handlar inte bara om populärvetenskap och populärkultur under de senaste decennierna, och därför att filmvetarna, då litteraturvetarna och serieexperterna och så ska ha ensamrätten, utan vi historiker också har jättemycket att komma med. Etnologer likaså, språkforskare, alla möjliga forskare har mycket att kunna säga. Och då vill jag då skapa det här egna skräckämnet. Så det är inte Harry Potter-kunskap, liksom, utan det är seriös universitetsvetenskap. Det är det jag propagerar för. Mm. Därför skrev jag den där, för att liksom röra runt lite i grytan och kasta ut tärningarna, eller vilken metafor man nu vill använda. Exakt. Och Bosse, du skriver ju om att skräck definieras av sin effekt på mottagaren. Mm. Men vill du berätta, om vi börjar där, så här, vad är skräck egentligen? Ja, men skräck är ju en känsla. Det är en deep emotions för de som håller på med känslohistoria. Det är en känsla som har funnits väldigt, väldigt länge. Djur kan ju uppleva skräck, människor upplever skräck. Och naturligtvis är det här en känsla som har spelat en viktig roll för oss i evolutionen och spelar en viktig roll än idag. Det är väldigt bra att bli rädd. Jag skulle säga att människor som inte blir rädda för skräckfilmer kanske borde tänka om. Det är bra faktiskt att bli lite skraj. Det är sunt och så. Men så skräck har liksom alltid funnits med oss. Och sen har det funnits sina, vad ska jag säga, kommersiella vägar. Under 1800-talet så fanns sin väg in i litteraturen med den gotiska skräckromanen som har rötterna i 1700-talet. Och sen blev det ju filmen och serier och allt sånt som tog över det här. Och då är det ju så att den definieras ju av effekten på mottagaren. Läser man en skräckroman eller novell och man blir inte rädd, så kan man behöver inte säga att det är en dålig skräckroman, men för mig så blir det ju då naturligtvis en sämre skräckroman, eftersom effekten uteblev, och då blir det mer att man kan se på vad var det de inte lyckades med. Jag tror jag stannar där, släpper in ner. Mm. Ja, vad skulle du säga i skräck? Vad jag skulle säga är skräck? Ja. Alltså jag skulle säga att man kanske ska skilja på skräck inför verkliga förhållanden. Mm. Och någon sorts liksom skräck inför fiktiva figurer och sånt där. När man har sett tillräckligt mycket skräckfilmer så lär man sig ju alla troper och motiv och så där. Man börjar fatta hur de är uppbyggda. Då är det väldigt svårt att bli rädd. Man kan till och med, det kan till och med slå över så att man börjar skratta när man ser speciellt vissa monster och sånt där. Jag såg faktiskt en film häromdagen som en förberedelse för det här, kan man säga. En tv-film från 1973. Don't Be Afraid of the Dark. Fantastiskt bra.
med otäcka små gnomer som gömde sig i en genomrörad ugn. Det var så mest bizarra jag kunnat tänka mig. Och man kan säga, idag är det också så att vi har en annan relation till det här med skräck. Vi vet ju att det är en skräckfilm vi ser, om vi sitter i en biograf eller hemma. Vi vet detta. Och vi vet att vi kan stänga av om det blir för läskigt. Men vi gör det inte, utan vi låter den fortgå. Och det här dubbla medvetandet är ju väldigt intressant. För det dubbla medvetandet fanns inte tidigare, så att säga, om man går tillbaka till 1800- och 1700-talet. Utan det där är en effekt av att vi har lärt oss att hantera den här konstlade, framprovocerade skräcken i ett kommersiellt system. Men så ser jag det. Det tror jag säkert stämmer. Men samtidigt vill jag hävda att ungefär samtidigt, får rätta mig om jag har fel kronologin här, det känns lite som att skräck som genre och teaterunderhållningen, Grand Guignol och sånt där, när teaterföreställningar med avhuggna huvuden och blod som sprutar och sånt där som är väldigt populärt från 1800-talet, att det på något sätt växer fram. Det här slår vi nu. Ja. Ungefär samtidigt som offentliga avrättningar blir allt mer sällsynta. Aha. Kan det vara så? Det kan det säkert vara. För att det är uppe, för de måste ju ha varit någonting som man såg med både en konstig blandning av skräck och glädje. Det var väl torgunderhållning? Ja, fram till början på 1800-talet i alla fall. Liksom. Ja, men det är ju helt riktigt det du säger, och jag tycker också att, nu tar jag över det. Fortsätt! men att det ligger också i skräcken som fenomen, att det är ju inte bara att vi blir rädda och tar ett steg bakåt, utan det ligger också i skräcken ligger också en fascination. Absolut. Och en nyfikenhet och en äckel. Och på 90-talet så var det Kai Glans som myntade begreppet just skräckel för de svenska skräckfilmerna, att det är en kombination av rädsla och äckel. Och det där har ju funnits tidigare också. Så att skräck, så att säga, som det vi pratar här nu, är väldigt komplext egentligen. Mm. Men det som genre är det fascinerande verkligen. Det är slående nu, eftersom jag skrev om Dr. Mabuse då i samband med det. Jag har sett om flera av de här tyska klassiska stumfilmerna som är skräckfilmer. Caligaris, Dr. Caligaris kabinett. Kan du inte bara kort berätta om Dr. Mabuse? För att den är väl filmatiserad av Fritz Lang som är första skräckfilmsregissören. Ja. Eller? Med Metropolis? Nej, det vet jag inte om han riktigt är den första. Morna och andra var igång där. Ja. Dr. Caligaris kabinett kom ju, jag kommer inte ihåg vad regissören hette nu, bara för det. Kom innan till exempel och sånt där. Alltså den första Mabuse-filmen är nog inte så mycket en skräckfilm. Den andra är mer en skräckfilm. Den första är en sorts film som helt enkelt handlar om Weimarrepubliken. Fast det är lite för mycket vid sidan av ämnet här. Fast det är en jättebra film, och min bok om den är jättebra, fast den inte finns just här just nu. Det var något jag skulle säga apropå... Nej, men den här... det som slog mig när jag såg de här filmerna, det är i hur hög grad man då på 10- och 20-talet återvände till den tyska skräckromantiken. Mycket av motiven de väljer är det här från 100 år tidigare. Hoffman och Brentano och vad de nu heter, allting som skrev dessa böcker. Ja, och det är ju den gotiska traditionen. Ja. Alltså gotiken är inte per definition samma sak som skräck. Om ni vill bli experter på det här och sitta vid middagsbjudningen och man vet vad ska man prata om. Prata alltid skräck, det är bra. Och så säger man, vet du skillnaden mellan gotik och skräck? Nej, det vet vi inte. Nej, men vad bra, då kan vi prata om det. Gotik, det är att liksom någonting är kusligt. Tänk er ett hus där det finns ett spöke eller en gengångare av något slag, och så bygger hela filmen på det. Och det finns också ett labyrinttema, man går vilse i berättelsen, man går vilse i sig själv, man går vilse i huset och så. Så det finns andra aspekter på det, miljön och så. Men sen när det här spöket och vålnaden är borta, då pustar man ut, vad skönt. Men man har inte befriat världen från alla spöken och gengångare. Så hotet finns ju kvar. I skräckfilm däremot så är det oftast då att det är en seriemördare, eller det kan vara ett stort monster som går till angrepp. Den stör ordningen. Ordningen är hotad. Och då måste man lösa det här. På 50-talet i alla såna här rymdfilmer där hotet kom utifrån, då satt man i den amerikanska vapenindustrin som bara boom, kom med atombomben och fällde Godzilla eller några rymdmonster. Och det känner man, vad skönt, ordningen är återställd. Idag är det kanske en hjälte. I Dracula-filmerna var det Van Helsing. Idag är det lite mer komplicerat vem som egentligen är hjälte. Men i vilket fall, det slutar alltid med att ordningen återupprättas. Hotet är avvärjt och monstret är dött. Oftast. Sen vrider man och vänder på det. Ja. Men är inte det här olika då? Finns det en skillnad mellan monsterberättelser och skräck? Min personliga upplevelse av skräck är att det alltid slutar olyckligt. Alltså det vill säga att monstret inte dör, eller den här olyckan bara fortsätter. Filmen. Det beror på vilken sorts film det är. Jag tycker apropå de här, en speciell, lite intressant turnering där var den här The Babadook, den här australienska filmen som kom där de tämjde monstret. Nu blir det spoiler alert här, men ni får skylla er själva om ni inte sett den, för den är många år gammal nu. De liksom tämjer monstret och har det i källaren som en tomte. Tomtar
var ju också farliga, eller hur? Om man dem. Men är inte det som Frankenstein? Fast man hade inte om de källorna. Alltså Frankenstein är ju inte ond från början. Han Nej. Blir ond därför att han blir utstött. Men där har du en central, en centralt moment i hela det här monsternarrativet. Att Frankenstein är ju vetenskapsmannen som skapar sitt monster, Frankensteins monster. Det monstret gör är att han konfronterar sin skapare genomgående i boken. Varför, om du nu inte vill ha mig, varför har du då skapat mig? Monster har en tendens att alltid komma tillbaka. Ja. Det är liksom alla monsterteoretiker skriver det. Cohen, Sen är det ju jätteintressant det du säger, att det kommer ju också igen det här att frågan kan resas av monstret. Vem är egentligen monstret? Är det verkligen jag som ser monströs ut, eller är det du som är forskare? Och det kan man ju koppla till alla möjliga såna här. Jag tänker på Freaks. Ja. Todd Brownings klassiska film där liksom den, jag vet inte om ni har sett den, men den handlar om en sorts cirkusfolk, väldigt många missbildade, så man skulle ju aldrig kunna göra en sån film för tiden. Nej. Men den som är monstret, det är den vackra blonda kvinnan. Ja. Som sen gör ett monster också i och för sig. Nej, men det håller helt med dig. Alltså det är det var en intressant tråd du hade där. Vilken av? Jo, men varför vi älskar skräckfilm har ju också att göra med det här att det finns en befrielse i att vi, när vi ser på det här att hotet försvinner och att man tar död på monstret, så känner vi en befrielse. Det är som en katharsis, en reningsprocess man har gått igenom. Och det tror jag är en anledning till varför vi älskar att titta på skräckfilm. Men det finns flera andra anledningar till det. Sen är det, jag skulle säga återigen, jag tycker att det är spännande med långa linjerna så här. Jag skulle vilja säga att det finns skräck som litterär och filmgenre släkt med två andra. Humor och porr. Okay. För alla syftar liksom mot någon sorts konstig skräck, ögonblick eller förlösningsögonblick eller skratt. Det byggs katarsis. Upp till, kanske katarsis, men absolut, ibland katarsis. Men också ren skräck, bara att man ser det smyger och sen hugger dockan med sin kniv eller någonting. Det är liksom genre som är, så griper in på ett annat sätt än många andra genrer. Man kan inte se dem eller ta del av dem så att säga oberörd på samma sätt som man gör av mera intellektuella verk av olika. I alla fall skräckfilmer tycker jag ju arbetar väldigt starkt med en känsla. Mm. Och det är skräcken då i sin den här komplicerade formen som vi talade om inledningsvis. Men jag skulle också vilja lägga till en sak till det här som du sa med Frankenstein. Jag tycker Frankenstein är den boken och det monstret är ganska bra exempel på varför vi alltid återvänder till skräck. Även om man inte tycker om skräck så förr eller senare hamnar man där igen. Och det är därför att, som jag också utvecklar i min bok, att det finns en filosofisk approach på det här. När man tittar på slash movies och allting så kan man ju tycka att det är lite konstigt att det ska väcka filosofiska frågor. Men det är inte det första man tänker på. Men jag tror ändå att efter ett tag när man har tittat på skräck så förstår man att det här handlar om mycket mer än bara bli rädd. Det här handlar om att regissörerna och producenterna och manus och böckerna och allting som det refererar till och som det bygger på formulerar frågor till oss idag. Mm. Vilket gjorde ju Frankensteins monster gjorde ju det till din skapare. Mm. Varför har du gjort mig? Mm. Och det vi bär med oss i det här blir ju, är den här världen rättvis? Finns rättvisa? Är Gud rättvis? Om Gud finns. Alltså det finns många sådana och även existentiella frågor. Vad är en människa, vad är inte alla människa? Monster, inte alla, men väldigt många av de här monstren är ju olika sorters offer. Ja, absolut. Om man skärskådar dem liksom. Ja, precis. Vad är vi för monsters idag? Vad berättar skräcken om vår tid? Oj, den är otroligt bred, skräcken idag, eftersom det finns så många olika medieformer för det. Jag brukar säga att och det låter kanske lite så här föga överraskande, och när man får den frågan i intervjusituationen så ser man lite besviken. Men jag tycker att vi kommer se en återgång till ganska mycket klassiska rymdmonster. Det är vad jag tror faktiskt. Och det kan vara robotar, det kan vara hybrider, det kan vara vad finns det för varelser där ute i yttre rymden. Och det finns mycket spännande som pågår när det gäller just rymdforskningen, och det tror jag de här manusproducenterna i... Men också just den här typen av skräck som bygger på att man inte ens vet, huvudpersonen vet inte själv om den är en... ursäkta mig, dålig halsen. Eller allergisk alltså. Om den är en människa eller en robot. Precis. Det är mycket sånt där som verkligen existentiella frågor som kan gränsen. Räcka sig om där. Ja, mer eller mindre sofistikerat sätt då i och för sig. Mm. Men ofta tycker jag ju att de filmerna som är mindre sofistikerade är roligare att se, måste jag säga. Tyvärr. Här vill jag säga, hinner vi det? Bara en sån här trend i tiden som vilka monster vi tycker om. Alltså det finns också nostalgiskräck, och jag tycker den här Stranger Things
som jag och min son nu har följt här nu alla säsonger. Och nu kommer ju nästa säsong här, om nästa vecka eller vad det är. Och det är ju liksom inget, det har, det finns filosofiska frågor som växer, men framförallt så är det ju så bra. Därför det utspelades ju på 80-talet och nu kanske de kommer in på 90-talet, jag vet inte. Men, och det finns nostalgi i allt det där, i både miljö och i monster. De håller på med drakar och demoner, fantasy-spel, vi rör oss i den världen. Jag skulle säga, eller tillägga serie, alltså det finns ju jätteintressanta både nyare och äldre tv. Alltså det är ju ofta lite halv-trash-kultur, alltså det är det som gör att det är roligt också. Men det finns, jag måste säga att American Horror Story första säsongerna var bra, sen spår den ur. Masters of Horror, som också är en sån här liksom antologiserie med där kända skräckregissörer fick göra 50 entimmes filmer. Sen finns det en serie som heter Channel Zero som är magnifik. Den är så otäck och grotesk på det här, just på det här existentiella sättet med hus som är oändliga på insidan och såna här saker. Så kan jag verkligen rekommendera. Nu, eftersom vi står på en bokhelg, nu har ni pratat om några filmer. Vilka är de bästa skräckböckerna? Ja, men det är ju Frankenstein. Jag tycker den fortfarande håller. Om man ser till 1800-talets klassiker, Dorian Gray, av Oscar Wilde, den är också väldigt välskriven. Jag vill Jack slå för tyskarna. Hoffman och Brentano och ja, så naturligtvis Anne Rice med ja. Vampyrs bekännelse 1976 eller när och Anne Radcliffe. Ja, absolut. Mm. Så att där har vi jättebra. Och det skrivs bra grejer också. Och seriealbumen, glöm inte dem. I Sverige föraktar vi lite serier. Det finns mycket bra skräck där. Jack the Ripper i serietecknad format som är ryslig. Och samtida, finns det någonting nytt eller ligger liksom skräcklitteraturens storhetsdagar några decennier tillbaka i tiden? Jag tror på den där rymden som du sa. Där finns det olika typer av skräck som kanske inte bara bygger på monster. Även om Alien förstås är en suverän skräckfilm. Men just det här existentiella, märkliga, också total tomhet. Och sånt där. De existentiella och de filosofiska frågorna, det är det som drar oss, eller som gör att skräcken alltid hittar nya generationer av tv-tittare och läsare, skulle jag säga. Mm. Och det hittar man i rymden eller hittar man i underjorden. Plus att det är kul. Och spilla popcorn i soffan. Underbart. En sista fråga. Vilket är ert favoritmonster? Vill du börja, Torbjörn? Åh, herregud. Favoritmonster? Det är så svårt att säga något. Rakt upp och ner. Från Gremlings till Godzilla och så jag gillade ju faktiskt de här otäcka små gnomerna som jag såg häromdagen, men de är så färska för mig. jag har svårt att säga något favoritmonster, konstigt nog. Mm. Jag har en 100-toppslista, så jag tänkte att vi tar den. Men om vi börjar med ettan, så bara Kappa, det japanska monstret, en yokai, som har en liten skål på huvudet som är fylld med vatten. Han ser ut som en fjällig groda, kan vi säga. Och han håller till i dammar, drar ner barn och gör fruktansvärda saker med barnen. Då är det så att det här vattnet gör honom att han får övernaturliga krafter. Det man ska göra är att man har med en picknickkorg, för han gillar zucchini. Eller så ska man utmana honom på sumobrottning. För då måste man buga innan och då faller vattnet ner. Och då har han inte sina övernaturliga krafter och barnen kan bada och man kan koppla av. Så jag tycker det är både skräck och det är humor. Kappa. Skruvad version av Näcken. Ja, det är det. Mm. Det är det, precis så. Stort tack Bosse, stort tack Torbjörn. Tack till publiken. Tack själv. Tack.